kammaren övergår då till att debattera svaret från socialminister Jakob Forssmed, Kristdemokraterna, på interpellation 421 av Elsa Widding, partilös. Grund för uttalande om vaccinationer mot covid-19. Ordet går först till socialminister Jakob Forssmed, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Elsa Widding har frågat mig vilka referenser och vilka granskade studier jag stödde mig på vid uttalanden i kammaren den 29 november 2024, där jag framför att de vacciner som användes mot covid-19 är av god kvalitet, att de har genomgått en noggrann prövning och att de har räddat miljontals liv. Jag upprepar det jag tidigare framfört, att processen för kontroll av vacciner är rigorös och omfattande, från det initiala forskningsstadiet till produktion, användning och uppföljning. Det finns således en stor mängd data tillgänglig som tillsammans tydligt visar att vaccination mot covid-19 har räddat miljontals liv. Det finns osäkerhetsfaktorer i alla studier, vilket också forskare har ett särskilt ansvar att belysa i presentationen av sina vetenskapliga studier. När det gäller vaccinationer mot covid-19 ser det vetenskapliga landskapet idag helt annorlunda ut jämfört med hur det såg ut vid pandemins början. Det blir därför oerhört ansvarslöst att ta en enskild studie och lyfta fram den som den ultimata sanningen i alla situationer. Det bör alltid vara den samlade vetenskapliga bilden som utgör underlag för beslut. Som jag tidigare framfört genomgår alla läkemedel och vacciner, så även vaccin mot covid-19, en noggrann vetenskaplig prövning innan de kan godkännas. Klinisk effekt vägs mot risken för biverkningar. Innan ett vaccin får användas måste utredningarna landa i att vaccinet har en visad positiv nytta-riskbalans. Det är nationella och internationella regelverk som sätter ramarna för prövningsprocessen, som syftar till att skydda befolkningens hälsa och säkerhet. Vaccinerna mot covid-19 har testats och granskats enligt samma standard som andra vacciner. Covid-19-vaccinen har dessutom följts noga efter att de har börjat användas. I Sverige är Läkemedelsverket ansvarig myndighet för utvärdering och uppföljning av läkemedels säkerhet och effektivitet, så också för vaccin mot covid-19. Som jag tidigare nämnt har Läkemedelsverket fått i uppdrag av regeringen att göra en kontinuerlig, fördjupad säkerhetsuppföljning av vacciner mot sjukdomen covid-19. Detta uppdrag har i december 2024 förlängts till att gälla till och med 2027. Antalet rapporter om misstänkta biverkningar av covidvacciner som kommer in till Läkemedelsverket ligger nu på en mycket låg nivå. Vidare ingår i Läkemedelsverkets uppdrag att rapportera in misstänkta biverkningar till den europeiska läkemedelsmyndigheten EMA, som samordnar säkerhetsövervakningen av covid-19-vaccin i Europa. EMA gör strukturerade och regelbundna sökningar i databaser för misstänkta biverkningar samt sammanställer vetenskaplig litteratur för att identifiera om det finns signaler om nya möjliga biverkningar. Det aktuella kunskapsläget kan sammanfattas med att vaccination mot covid-19 är ett effektivt sätt att förebygga allvarlig sjukdom, trots uppkomst av nya varianter av virus, tack vare framtagandet av nya varianter av vacciner, riktade mot de nyare virusvarianterna. Jag känner mig trygg med att de vaccin som används mot covid-19 är av god kvalitet, är säkra och är effektiva mot allvarlig sjukdom och död. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Elsa Widding, partilös. Varsågod. Tack fru talman. Statsrådet kan inte peka på en enda studie, granskad och publicerad, som pekar på att vaccinerna mot covid-19 är säkra och effektiva. Inte heller ett enda bevis som styrker hans påstående om att de har genomgått en noggrann prövning. Om det nu är så att statsrådet här inte har för avsikt att överhuvudtaget sätta sig in i fakta, inte ens ta del av Pfizers egen data, utan istället fortsätter att visa på total ignorans och nonchalans, så undrar jag om det kanske finns någon annan i regeringen som man kan prata med om de här viktiga sakerna. Statsrådet har på mejl igår fått en stor granskad studie i 2 delar som sammanfattar en lång rad studier där bevis presenterats för de utbredda skadorna av nya covid-19 mRNA och adenavektor DNA-vacciner. Det är 253 referenser, de är här. Det är 23 sidor tror jag det är. Studien är unik och den bygger alltså på väldigt många granskade och publicerade studier och ger därför en grundlig översikt över de skador som uppstår till följd av den nya tekniken för vaccin som förlitade sig på att mänskliga celler producerar ett främmande
främmande antigen som har bevis för patogenicitet. Granskningen är glasklar på en punkt, Jakob Forssmed. Det var allt för tidigt att gå från experimentell genterapiteknik till massvaccinering av allmänheten. Fråga gärna de som sitter här uppe idag på läktaren om de håller med om att vaccinet var säkert och effektivt. Möjligen effektivt att förstöra deras liv. Tyvärr så sitter inte min exman här på läktaren idag. Jag tror att du vet varför. Snacka om att gambla med människors liv och hälsa och därefter fegt vägra stå upp för konsekvenserna. Nu behövs behandlingsmetoder för den nya patologi som uppmärksammas i många organsystem. Det krävs brådskande forskning och akut hjälp till tusentals patienter i Sverige, miljontals i världen, som lider av långvariga skador orsakade av modifierade mRNA-vaccin mot covid-19. Varför gjorde vi förresten inte som flera icke-västerländska länder som använder traditionella proteinbaserade virustekniker för framtagande av vaccin mot covid-19? Istället användes i väst den på människan tidigare oprövade tekniken modifierad mRNA som produceras av läkemedelsföretag som har gynnats av tillsynsmyndigheter i flera västländer. Man har alltså lyckats få igenom preparat utan att de har varit ordentligt testade och nu ser vi resultaten. Likväl talar statsrådet om en rigorös process. Det här är mycket märkligt. Dokument som erhålls under en begäran om informationsfrihet avslöjar att dessa mRNA-vacciner utvecklas via Trump-administrationens operation Warp Speed, ett program under överseende av amerikanska försvarsdepartementet. Den holländska hälsoministern till exempel har ju varit ute och sagt att det är NATO som styrde pandemiåtgärderna i Holland. Vem styrde i Sverige? De genetiska vaccinerna var akuta motåtgärder mot ett nationellt säkerhetshot som det hävdas att pandemin initialt var 2020. Som sådan kringgicks många av FDA:s normala, långvariga och tidskrävande säkerhetstester och toxikologiska protokoll. Dessa vacciner har på intet sätt genomgått den rigorösa process som är praxis vid vaccinframställning. Titta gärna på referens 34-38 här i dokumentet. Räddat miljontals liv är en slogan som statsrådet fortfarande slänger sig med. Det här är felaktigt och bygger på 1. Tidiga uppskattningar av infektionsdödlighet. 2. Vaccinbolagens påstående om effektivitet. Återkommer till det. Det har underminerats av ny data. Modellering baserad på dödstal i Kina från februari 2020 som publiceras i Verity et al. I The Lancet. Men vi vet att viruset muterade vidare. Så att de här modellförutsägelserna förverkligas inte. Och sen så sist men inte minst så har vi det felaktiga antagandet att covid-19-vacciner skyddar mot infektion och smittspridning. Så var ju inte fallet. Tack. Tack för det. Då går ordet till socialminister Jakob Forssmed, Kristdemokraterna. Varsågod. Tusen tack, fru talman. Ibland får man under de här interpellationsdebatterna en känsla av att liksom pandemin har aldrig hänt. Att vi inte hade en ny svår sjukdom. Vi har hört vittnesmålen igen från de som jobbar i intensivvården när pandemin slog med full kraft mot Sverige, mot Europa, mot alla länder i hela världen. Hur otroligt viktigt det var för att vi skulle kunna öppna våra samhällen igen. Att vi inte skulle vara begränsade, att inte äldre skulle behöva självisolera sig på det sätt som skedde till exempel under pandemin. Hur viktiga vaccinerna var i det här sammanhanget. Det är inte samma sak som förstås att vi har tummat på någonting här, utan det har ju genomgåtts, som jag har redogjort för, de olika stegen. Prekliniskt, kliniskt och sen naturligtvis en godkännande process i flera steg. Och där man nu också efteråt kan följa upp. Det är väl 13 miljarder doser tror jag som har administrerats i världen av det här vaccinet. Och man har gjort genomgångar som visar att miljontals liv har räddats till följd av de här vaccinen. Och när det samlade vetenskapssamhället gör sina sammanställningar av detta så är det ju tydligt att vaccin är en bra och effektiv metod mot svår sjukdom och död. Sen är det ju så att risken för att infekteras och så vidare, ja, den har ju varierat med olika virusvarianter. Det kan också vara så att vaccin har mindre effekt mellan virusvarianter och annat. Och också olika studier har ju olika brister. Det är ju därför man behöver se på de samlade studierna. De studier som Elsa Widding redovisar, ja, de har ju sitt värde, men de har ju också sina brister som forskarna själva redogör för i de här studierna. Hur man inte har haft tillgång till data om risk eller tidigare infektioner och sådana saker som också kan spela roll. Så att enskilda studier får man ju tolka med viss försiktighet och så får man gå på det samlade vetenskapliga konsensus. Och det är ingen tvekan om att i det här fallet är det att vaccinen är säkra, att de har varit väldigt viktiga för att motverka svår sjukdom och död och fortfarande är det. Och vi ska inte så tvivel om detta på när vi inte har underlag för att göra det.
Myndigheterna har i uppdrag att följa detta. Jag har stor tilltro till dem. Där jobbar ju den främsta expertisen kring detta på att granska, följa upp, också kunna initiera ytterligare studier. Det har de i mitt uppdrag att göra på Läkemedelsverket. Att följa om det kan vara så att det uppkommer nya biverkningar till följd av vaccinet som tidigare inte har varit kända. Att man då också kan initiera studier kring detta. Det är en självklarhet. Det är så vi jobbar. Det är så vi ska jobba. Med öppna ögon för vad som vi ännu inte vet kring en ny och besvärlig sjukdom, men också kring vacciner förstås. Så att jag vidhåller att vaccinen som används mot covid-19 är effektiva och säkra. Och så finns det kända biverkningar som är väl redovisade. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Elsa Widding, partilös. Varsågod. Tack, fru talman. Det finns fundamental kunskap på det här området idag. Och jag tror att problemet är att statsrådet här sätter likhetstecken mellan vetenskapssamhället och vaccinindustrin. Att tala om effektiva vacciner mot covid-19 är en ren lögn. Statsrådet har fått ytterligare ett dokument på mejl, underlag till FDA:s godkännande av Pfizers vaccin från den 10 december 2020. Detaljerna finns i dokumenten, men tydligt är att den verkliga effektiviteten med dessa vaccin var långt under 1%. Och här gäller det då att förstå skillnaden på vad som är relativ och absolut riskreduktion. Jag kan ta ett exempel. 2 personer av 1 miljon deltagare i en kontrollgrupp dör av en sjukdom. Vi säger att kontrollgruppen är ovaccinerad. 2 personer dör. Samtidigt som endast 1 person dör från en annan grupp, 1 miljon, som är vaccinerade. Då hävdar FDA att man får en riskreduktion med 50%. 2 minus 1 delat med 2, det är 50%. Så kan man givetvis inte räkna. Men det är faktiskt så det går till för att få fram vad vi kallar relativ riskreduktion. Och det är väl det här då som får statsrådet här att kalla vaccinerna effektiva, antar jag. FDA nödgodkände Pfizers vaccin trots att den absoluta riskreduktionen var under 1%. Påståendet att de skulle vara effektiva är därmed absurt. Hur kan förresten ett vaccin som leder till den sjukdom som den ska skyddas ifrån kallas effektiv? I den vetenskapliga litteraturen kan man läsa att upprepade påfyllnadsdoser av covid-19-vaccin verkar inducera tolerans och kan bidra till återkommande covid-19-infektion och långtidscovid. Kort och gott, vaccinet ger covid. Det är vad vetenskapen idag har kommit fram till. Den samlade bedömningen, Jakob Forssmed. Även obduktioner talar sitt tydliga språk vad gäller orsakssamband mellan covid-19-vaccin och dödsfall. Det totala antalet dödsfall i covid-19-vacciner som rapporteras till VAERS har vida överskridit återkallelsegränsen för tidigare vaccinationstillbakadragande med upp till 375 340%. Detta kan jämföras med flera andra vaccinprogram, såsom till exempel vaccin mot svininfluensa 1976 som återkallades efter 53 rapporterade dödsfall. Fru talman, det finns idag en omfattande redogörelse för hur spikproteinet produceras och ansamlas i kroppens alla organ, stannar alltså inte i armen utan sprids så som tidigare framgick av Pfizers data, speciellt äggstockar, testiklar, lever och njurar. Kanske inte så konstigt att födelsetalen var ner 13% 2023. Vi vet också att produktion av spikproteinet går under en längre tid, cellulär produktion av ett främmande antigen. Och här vill jag lyfta några saker, några problemområden. Vi har toxiciteten hos spikproteinet och sen har vi liponanopartiklarna som är inflammatoriska som används för att transportera det här mRNA. Och särskilt oroande är de här 2 hjälpämnena ALC0315 och ALC0159 som aldrig tidigare har använts i ett läkemedel och enligt tillverkaren är de inte avsedda för mänskligt bruk. Så mycket säkert och effektivt var det. Och sen har vi då det här syntetiska mRNA. Vi vet inte hur länge det toxiska spikproteinet produceras i kroppen. Så mycket för det Nobelpriset, Jakob Forssmed. Sen har vi utbredd biodistribution. Alltså att lipid-nanopartikeln och mRNA då går till kroppens alla organ, särskilt äggstockar, binjurar, men också till hjärna, ögon, hjärta, testiklar, livmoder, hypofysen, ryggmärgen, brässen, benmärgen. Hur många referenser som helst på det här. Kolla gärna referens 5, 6 och 7 i dokumentet här. Sen har vi problem med att mänskliga celler producerar ett främmande protein i våra ribosomer som kan ge upphov till autoimmunitet. Allt det här är vedertagen vetenskap idag. Så det går inte bara att slarva bort och påstå någonting helt annat. Utan varför kan jag inte få se referenserna till påståendena? Tack. Tack. Då går ordet till socialminister Jakob Forssmed, Kristdemokraterna. Varsågod.
Tusen tack, fru talman. Som jag inledde med att säga i mitt svar så är det ju den samlade bilden som behöver gälla. Den samlade bilden när man väger samman de tillgängliga studier, de tillgängliga data som finns. Och då är den gemensamma vetenskapliga bedömningen att vaccinen är ett av de mest effektiva metoderna för att förebygga dödliga sjukdomar och att rädda liv. Det gäller också vaccinen mot covid-19. Vetenskapssamhället råder ju en bred konsensus kring detta. Och det är bara ett exempel på att det är så. Är ju att mRNA-vaccinet och upphovsmännen till detta tilldelades Nobelpriset i fysiologi eller medicin. För att man i konkurrens med andra metoder som förbättrar människors liv eller räddar liv faktiskt man valde att tilldela dem detta pris. Jag återupprepar återigen att covid-19-vaccinerna har, liksom andra läkemedel och vacciner, gått igenom en noggrann utvärderingsprocess i flera steg. Varje vaccin genomgår en preklinisk, en klinisk utvärdering där vaccinet testas och utvärderas vad gäller både skydd mot sjukdom och biverkningar. När vaccinet väl godkänts så övervakas eventuella biverkningar löpande. Och som jag också har redogjort för så har alltså läkemedlet fått uppdrag att göra fördjupade övervakningar på det här sättet från mig och regeringen för att följa utvecklingen, ha span på om det dyker upp biverkningar som vi tidigare inte har känt till och då kunna initiera studier kring detta. Nya vacciner godkänns centralt inom EU och det innebär dessutom att varje godkänt vaccin granskas av experter från alla medlemsländer. Detta är ju en oerhört rigorös och omfattande process där alla medlemsländers experter involveras i detta. Och som sagt, därefter har vi ju övervakningsmekanismer för att följa det här. Och de rapporterade biverkningarna av vaccinet till Läkemedelsverket är nu på en mycket låg nivå. Jag har god tilltro till den process som finns relaterat till kontroll och övervakning av läkemedel och vaccin. Och det är väldigt viktigt att vi har bra sådana processer som också läser av förstås vetenskapen, följer den vetenskapliga utvecklingen kring våra vacciner och tar in det i sina bedömningar. Det är viktigt att vi fortsätter att använda vaccinen för att hindra allvarlig sjukdom och död i riskgrupper. Att vi följer de rekommendationer som finns från Folkhälsomyndigheten. För det här är fortsatt en sjukdom som orsakar lidande och död i vissa fall. Och därför är det viktigt att personer, särskilt i riskgrupp, har ett bra skydd mot allvarlig sjukdom. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Elsa Widding, partilös. Varsågod. Tack, fru talman. Kan det finnas någonting som är viktigare för en nation än att kunna försäkra att medborgarna inte dör eller skadas av medicinska experiment med farliga injektioner? Injektioner som pådyvlas dem utan vedertagna tester för effektivitet och säkerhet och som nu förbjuds i flera amerikanska stater. Det oöverträffade antal biverkningar verkar vara förknippade med de spikproteiner som produceras av de genbaserade tekniker som används av Pfizer, Moderna, AstraZeneca och Johnson & Johnson. Före SARS-CoV-2-pandemin var användningen av sådan teknik experimentell och mestadels begränsad till att tillverka proteiner för behandling av metastaserad cancer. Inga mRNA-vacciner hade någonsin godkänts för allmänt bruk före covid-19-pandemin. Referens 37. Och virala vektor-DNA-vacciner hade endast begränsad användning för ebola, denguefeber och japansk encefalit. Referens 38. Expertgranskad data motsäger påståendet om säkra och effektiva vacciner som är tillverkade med dessa nya tekniker. Det faktum att Moderna och andra stora läkemedelsföretag planerar storskalig tillverkning av mRNA-vaccin för många andra sjukdomar i avsaknad av en fullständig och detaljerad utredning är därför djupt oroande. Visst är det märkligt och tragiskt att statsrådet slår ifrån sig och inte kan referera till en enda studie som styrker hans felaktiga påståenden med förödande konsekvenser för folkhälsan. Fru talman, historiens dom kommer att bli hård, Jakob Forssmed. Och det är lika säkert som amen i kyrkan. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till socialminister Jakob Forssmed, Kristdemokraterna. Varsågod. Tusen tack, fru talman. Om vi tittar på historien så är det ju vacciner som har varit en av de största händelserna i mänsklighetens historia. När vi har kunnat rädda liv, kunnat ge människor livskvalitet, inte minst barn som har fått överleva som aldrig tidigare har haft den chansen, tack vare breda vaccinationsprogram.
Covid-19 har räddat miljontals liv. Covid-19-vaccin har räddat miljontals liv. Och det är viktigt att vi fortsätter att vaccinera de som ska ha vaccin. Att vi fortsätter det noggranna, rigorösa när det gäller att kontrollera, utvärdera, följa effekterna av vaccin. Covid-19-vaccinen, säger Elsa Widding, har använts utan vedertagna tester för effektivitet och säkerhet. Men det är ju inte fallet. De har ju genomgått omfattande tester just för detta. Och det har jag redogjort för hur det går till med preklinisk fas, klinisk fas, sen en godkännande process i flera steg. Och nu är man fullt godkända för att kunna användas. Och miljarder doser har använts av covid-19-vaccin i världen. Och förhållandevis få biverkningar rapporteras. Det är angeläget att ha en hög beredskap för att skydda medborgarna från allvarlig sjukdom och död. Det är ett viktigt uppdrag för varje regering. Det är ett viktigt uppdrag för mig och jag tar det på största allvar. Tack. Tack för det. Därmed var debatten med anledning av interpellation 421 av Elsa Widding, partilös, grund för uttalande om vaccinationer mot covid-19 avslutad.